Glöm inte att lyssna, gilla, kommentera och sprida våra klipp överallt så att vi kan fortsätta med YouTube. Ja. Nabor, det är Linda. Hallå, ja. Ja. Vem är det? Det är Linda på Nabor. Jag heter Åke. Ja, hej. Du har ju ringt upp mig. Nej. Nej, jag förstår inte vem det är. Nej, jag har inte ringt upp dig. Det är jag som varför har ringer du till mig? Jag har inte ringt dig. Varför ringer du detta numret? Jag ringer inte dig. Du måste vara dum i huvudet. Är du tön i huvudet? Ja, det är Maria. Vad fan håller du på med? Vem är det? Jag har fan inte ringt till dig. Men vem är det som ringer? Jag heter Jo, men du... Ja? Varför ringer du detta telefon... numret? Jag har inte ringt ditt nummer. Jag sitter här och tittar på tv. Detta är inte första gången detta händer att du ringer upp och fjantar dig. Men vem är... Alltså, allvarligt talat, jag har inte ringt dig. Du vet väl för fan inte Åke i efternamn också. Vad sa du? Du måste vara dum i huvudet. Men alltså, vad är du för människa som ringer på det här numret och säger så? Du måste vara rent jävla torr i huvudet. Ja? Hallå? Kom inte rågången, prata med Nagam. Hallå, ja? Hej. Presentera dig. Förlåt, jag hör inte riktigt. Varför ringer du detta numret? Är det vi som ringde det numret? Varför ringer du till mig? Vem har ringt till dig? Vem? Vem är det? Har du själv ett namn? Ja, hallå, ja, det var Bubba Shepherd här. Jag hade tänkt att berätta för er att nu har Eurocop skaffat en Patreon-sida där ni kan stötta oss om ni vill. Och om ni vill ha kvar YouTube-kanalen på grund av att YouTube är ju lite som de är liksom. Ni får gärna bli medlemmar där, det finns tre olika tiers och så vidare. patreon.com/Eurocop. Tack så mycket för ditt eventuella stöd. Hallå? Jag har inte ringt. Du har inte ringt? Det är du som Nej. Har ringt upp mig. Har jag? Varför skulle jag det? Jag vet ju inte vem du är. Är du inte jävla korkad? Nej. Du har ringt upp mig jag... så frågar du vad jag vill. Jag vill för fan inte dig någonting ju. Nej, okej. Okay. Nej, för jag har inte ringt så att jag är oskyldig, men vi är ju fler i huset så det kan vara någon annan. Varför ringer du detta numret? Jag vet inte. Jag har fan inte ringt till dig. Nej. Du måste vara rent jävla torr i huvudet. För att jag inte har ringt dig. Jag är jag. Ja, du är du och jag är jag. Vem är det? Det borde väl du veta när du ringer upp. Visst fan heter jag Åke. Ja, ja. Okej. Okay. Hej Åke. Är det bra med dig? Detta är inte första gången detta händer att du ringer upp och fjantar dig. Jaså. Men det, jag är oskyldig för att jag har faktiskt inte gjort det innan. Du är så jävla fejk så du ringer på ett privat nummer. Nej, det gör jag inte för jag ringer från ett gruppbo. Eller jag du har ringer ju inte. Ringt upp jag... mig ju. Nej, det har vi ju faktiskt inte. Inte du jag. Du har ringt upp mig så frågar du vad jag vill. Jag har inte ringt dig. Men ja, men du har väl för fan ett efternamn, va? Ja, det har jag ju. Men du har ju ringt upp till ett vårdboende här. Är du tön i Jag jobbar ju. Vi jobbar här. Jag är vettig, men du är inte vettig. Nej, det kanske inte du tycker.
Och det får du tycka. Om du tycker jag är korkad så får du göra det. Men jag tar och jobbar här på ett boende, eller på ett boende. Ja. Ja. Jag känner så inte dig. Nej, det gör inte jag heller, men det var trevligt att prata med Åke. Vad vill du? Nej, men vi vill ju ingenting. Det måste ju ha skett ett missförstånd. Ja. Det kan göra så ibland, men det är ingen fara. Villa, vad då för villa? Jag säger att det kan hända så ibland, men det är ingen fara. Vad är detta för trams? Jag sa bara att det var ett missförstånd. Jag fattar ingenting. Okej. Men du, vi ska inte ringa från detta nummer och mera. Och du får ha en trevlig kväll. Du har ringt upp mig så frågar du vad jag vill. Ja, det var ju som sagt inte jag då som hade ringt upp. Men någon annan i huset kan ha gjort det. Och det kan ingen. Inte jag stå för. Jag söker ingen. Aha. Men ingen... Men vi har folk här så ingen är inte här. Vem söker du? Jag söker ingen. Åke. Okay. Och du söker ingen. Jag heter Åke. Okay. Ja, men jag sökte inte dig Åke. Okay. Varför ringer du? För jag har inte gjort det. Ja. Yeah. Det finns många som jobbar i detta hus. Och vi har olika som har brukare som bor i detta hus. Det kan vara någon av dem som har ringt. Ja, men du har väl för fan ett efternamn, va? Ja, då. Det har jag. Ja. Jag är gift och haft samma efternamn i 20 år. Vad vill du? Är du gift, Åke? Ja. Jag ville ingenting. Eftersom det inte var jag som ringde. Nej. För att när vi tittar på telefon så står det hemligt nummer. Så vi kan omöjligt ha ringt ditt nummer. Du måste vara rent jävla torr i huvudet. Mm. Jag vill dig ingenting. Det är du som ringer upp mig. Okej. Okay. Men då tror det har blivit ett missförstånd. Nej. Jo, det har det. För att du har ett hemligt nummer. Vi kan inte ringa dina siffror. För vi känner inte dig, Åke. Sluta nu. Ja. Ja. Men du kan ringa någon annan och söka efter ingen. Ja. Det kan du göra. Sluta nu. Jag måste lägga på nu för att jag måste jobba. Ja. Ha ett bra liv. Ja. Ja. Hej med dig. Va? Hej med dig. Ja. Ja. Nu lägger jag på här så att du får ha det så bra. Nu ska jag lägga på här. Men gå du och ta en kopp kaffe eller någonting och läs en tidning. Är det någon vettig människa där som kan prata med mig? Ja, jag gör ju det. Ja. Ja. Och jag sa till dig att gå du och ta en kopp kaffe. Jag vet väl för fan vad jag heter. Ja, men det är bra att du vet vad du heter. Åke. Ja, Åke. Åke. Ja, Åke. Du heter inte Åke. Du hade Åke. Nej, jag heter inte Åke, men jag brukar inte säga mitt namn till okända. Jag heter Åke. Ja, du heter Åke, men jag heter... Åke. Det säger jag inte. Ja, nej, jag heter ju inte Åke. Det gör jag inte. Du heter väl inte Åke? Jag heter Åke, du heter inte Åke. Nej, jag heter inte Åke, det stämmer. Åke. Ja. Hej. Mm. Nej. Ja, då måste jag lägga på för jag ska gå och jobba. Nej. Nej. Va? Jag måste lägga på för jag ska gå och jobba. Ja, det är mig. Alltså, det är ett jävla trams på telefon. Mm.
Men då lägger vi på om du tycker det är irriterande. Jag förstår inte vad du vill. Nej, men jag ville ju inte dig någonting, Åke. För jag känner inte dig. Jag vet inte vem du är. Jag hör att du är från Skåne. Jag vet inte vem du är. Ja. Ja. Jag heter Åke. Du heter Åke och du bor i Skåne. Ja. Bor du i Landskrona till och med? Varför ringer du till mig? För det har jag inte gjort. Du heter inte Åke. Nej, jag heter inte Åke. Det är ju du som gör. Du förstår inte. Nej, men varför ringer du? Jag har ju inte ringt dig. Säg tredje eller fjärde gången du håller på med sånt här jävla mög. Ja, men då måste det ha varit någon annan. Ingen. Ingen? Ja, ja, ingen var det nog. Ja, men du, ta nu och gör någonting som du tycker är roligt och så får du ha det så bra. Ja. Bra, vi säger så. Hej då, Åke. Ja. Hej då. Ja. Jävlar, hon ville verkligen sitta och prata med honom. Hallå. Och glöm inte tummen upp och prenumerera och trycka bell och allt vad ni kan göra här nu. Eurocop.nu. Tack så mycket för att ni är med oss varje vecka och ha en riktigt fin sommar eller vinter. Skaffa lunakopp om ni vill. Käften.